Sen får man ju fråga sig då, Jan-Olof Rydqvist som Mr. X, varför valde du honom? Ja, för att jag tycker att han är en sån sort. Så vill jag visa Rydan som en farlig jävel så här, va. Och han var ju jävligt stolt över att ha fått en så pass stor roll, va. Det är sällan han hade så stora roller. Var han baserad på verkligheten, Mr. X? Nej, nej, det var en så jävla illusion om att så där kan en kille vara, springa och piska eller... Jo, han verkar ju oerhört pervers. Ja, ja, men det här tilltalade Rydan, själva rollen, va. Det tyckte han var fint. Och så spelar han ju ganska avmätt och otäckt. Han är nog sån bara, eller var sån.